Ja, tjena YouTube och alla mina följare ute där. Idag ska jag lasta på grävmaskin. På vagnen tänkte jag. Och det är ingenting mer att göra än att det är bara att sätta igång. Jag kör lite traktor först här tror jag. Kör fram den här och sen rullar vi på grävis här sen. Ja, vi gör så. Ja, det gick bra att lasta på. Jag har gjort några märke här fram så jag vet hur långt jag ska köra på den för att få balans. Så jag brukar köra hit till det märke med bladar. Så nu är väl här redo för transport. Ska knyta fast den. Fylla hjulet lite med lite luft. Ta av tilten och få med de andra skåporna. Så får ni hänga med. Hänga med på det. Ja, nu vet jag inte vad jag ska säga. Det blir inte förrän imorgon, men det vet ju inte ni. Ja, man är då på i alla fall nu. Ja, tjenare! Jag lastar på maskinen på maskintrailern, grävmaskin alltså. Och så då tänkte jag att jag skulle fixa till det. Ja, jag har hållit på med några spännband och grejer och knyt i det där. Knyt i förut då. Så nu tänkte jag att jag skulle försöka få ihop så att jag kan använda sådana här kättingspännare istället. Nu är de här ganska små då, men det räcker till den här maskin. Det tror jag helt klart att de här räcker till den här maskin. Så då tänkte jag att jag skulle spänna fast den på det viset att baken har jag hakat i de här kättingen framåt här och sen bakåt så har jag en kättning ifrån den här öglan och den här kroken här nere så kan jag ha kättingspännarna här. Så jag ska prova att få ihop det där ja. Ja, jag var ju till Sverige i Borlänge så då var det att köpa lite grejer där. Fett, stolpack, fett. Bromsrengörare, några sådana här krokar, två kättingspännare, en lampa till vagnen, några snabblänkar och några packer där. Jag köpte inte de här gula spärrbara där utan det där dög det där. Ja, så jag grejer på lite med det här ja. Ja, nu har jag provspänt fast den här. Och som jag tänkte att det skulle fungera då är att man backar upp först. Krokar i de här bak här. Som sitter fast, kättingarna här. Krokar i de möglarna där. Sätter i de här spännbjörnarna. Kättingspänn. Nu vart det lite pul här då, men jag tror det där ska hålla åt det lilla jag ska köra här. Köra lite på byn här. Eller vad tror ni? Ni kan ju kommentera nedanför om det är helt åt helvete eller. Egentligen skulle man väl haft en kätting här emellan därifrån och dit och sen satt den här emellan på kättningen men det var så pass kort här och det här är i alla fall bättre än förut så har jag haft ett spännband här. Så det här kändes ju bättre det. Tycker inte ni det så får ni väl skriva någonting för att se om jag ändrar mig eller inte. Nu var det väl inte alldeles riktigt att sätta i den här kroken här heller. Den här ska sitta i kätting. Men och jag vet inte hur de här snabblänkarna, hur de är, hur mycket de tål egentligen. Men bak här har jag riktiga länkar. De här gula här och även schackla här. Men inte kom den där någonstans. Nej, kom ingenstans den.
som man ska säga innan man åker. Ja, nu är det väl bara att ska spänna fast skopen och sen blir det nog ut på en tur. Ja, nu är grävmaskinen hemma hos farsan och morsan här och 702an. Så tanken är väl då att lyfta i den här motorn som står inne här i garaget. Står i en sån här. Så den ska vi väl lyfta i då, tänkte jag. Det kom en inspektör här. Jag undrar vad det var där för någon brum som kom. Han ska in i garaget och titta där han nog. Brukar gå en vända. Ja, så ska vi se om inte vi får i den här motorn. Ja, traktor och vagn parkerad hemma på gården igen. Behöver de inte ha de här skoporna nu. Jag fick fast det här när jag ska köra hemma, då får väl det sitta där då. Jag spolade av vagnen också, för jag spolade av maskin förut. Jag tänkte att jag skulle måla på den lite, får se om det blir nu, det vet jag inte. Men det här får stå här, jag behöver inte ha borta det när jag ska lyfta i motorn. Men ja, det här var väl allt för det här avsnittet. Prenumerera på kanalen, tryck på gilla, dela klippet. Om ni tyckte att det var något som var intressant och ni tycker att någon annan borde se det här. Annars så delar ni den ändå. Så jag får lite visningar på det. Ja, vi säger så. Trevlig helg på er. Hej!